Alltså det är så mycket här som är galet, och jag fattar att folk på gatan, jag är en av dem som inte riktigt fattar vad det är som händer i Sverige. Vi är en bananrepublik just nu. Ja. Vad menar du med det, Mustafa? Nej, men alltså, och resten av det, så här, det intressanta är inte att prata med andra svenskar om det som sker nu. Det intressanta är att se hur utlandet, de ställer frågor och resonerar verkligen så här, de bara, vad håller ni på med? Ja, men vad kan vem styr landet? Jo, men ta det här som hände nu, den här historiska dagen i, var det torsdags? Superonsdag. Så vi väljer vår första kvinnliga statsminister, och några timmar senare så röstar man fram en högerbudget. Mm. Och Centern lägger ner sina röster, eller nej, de röstar på sin egen budget. Ja, och trycker gult för övriga förslag, vilket gör att det släpper fram den borgerliga budgeten. Det är SD har varit med att bestämma. Och Märta Stenevi, som applåderade den kvinnliga statsministern några timmar tidigare, avsätter den kvinnliga statsministern. Patriarkat at work in mysterious ways. Hon är, alltså Märta Stenevi är vår jämställdhetsminister. Ja, men så här funkar kvinnor. Kvinnor kan inte vara politiker eller ha makt. De knivar varandra. Du hade jämställdhetsmyndigheten eller vad den hette. Det var ju arbetsmiljöproblem. I hälften sa upp sig. Det var ju bara kvinnor som jobbade där. Och de ska administrera varandra. Alla hade mådde jättepsykiskt dåligt. De hade jätteproblem där. Det var en artikel om det. Så funkar kvinnor. Ja, men jag skojar inte. Alltså, de är riktiga jävla as mot varandra. Och alltså, jag måste varandra ändå säga att du har fan en poäng. Det är jävla jobbigt att säga dem. För att jag såg kvällen innan. Jag såg Stenevi stå bredvid Magdalena Andersson i Aktuellt. De var nästan fastlimmade. Och de var så himla glada. För att så här, hon låtsades vara hennes bästa vän. Ja, ja, men och det var jättepinsamt. Hon fick inte en enda fråga. And she tried to talk one time. Det var därför hon avsatte henne. They interrupted her. They interrupted her and they talked to Magdalena Andersson. They didn't want to hear something. Ja. Men det är därför hon blev så arg. Så hon avsatte henne. Men då måste jag tänka så här. Om vi går tillbaka till Magdalena Andersson här. Som för övrigt... Idas pappa sa idag att hon är den bästa statsministern Sverige haft någonsin, för ingen sköts under hennes tid. Vi har inte haft några dödsskjutningar. Och vi fick en borgerlig budget och vi fick Miljöpartiet ur regeringen på 7,5 timme. Men ja, det var inte så dåligt. Hur stor är chansen att Magdalena Andersson inte visste utgången? Att hon skulle bli... 0,00%. Nej, men allvarligt, hon är fan smart. Hon är bildad, hon är en smart person. Hon måste ha vetat... But she says Miljöpartiet did not tell her. Jag tror inte på det där. Well, I don't på riktigt, alltså, hon och Stenevi och Miljöpartiet, de sitter i fucking regeringen tillsammans. Har de inte talat om för henne att jo, vi kommer ju att släppa fram det som statsminister, men vi kommer dra oss ur regeringen... De visste väl att Centerpartiet skulle rösta på sin egen budget. Det har de ju sagt hela tiden. Sen vill jag bara spinna vidare på en grej. Alltså, du vet det här med att projicera. Man har lättare för att se sina egna tillkortakommanden hos andra än hos sig själv. Jag gör det hela tiden. Jag är liksom medveten om det. Men Miljöpartiet har ju under 10 års tid pratat om risken för att urholka demokratin. Om att våra institutioner, vi måste ha tillit till dem, bla bla bla. Miljöpartiet har ju sagt, de har varnat liksom för det här 30-talssnacket nu 10 år. Talmannen gick ut och sa att det de håller på med nu, det är att urholka demokratin. Mm. Alltså folk orkar ju inte. Vad håller ni på med? Det är dagisnivå där i riksdagen. Och där... Så ja, Miljöpartiet, det är fan det oseriösaste partiet vi har haft i den här riksdagen någonsin. Och jag hoppas att folk inser nu att de kan inte vara kvar. De kan inte vara kvar. Om svenska väljare inte röstar ut Liberalerna och Miljöpartiet i november 2022, då kommer jag folkbokföra mig själv på Caymanöarna. Och så kommer jag ta all verksamhet jag har i landet, kommer jag flytta till det skalbolaget. Och så kommer jag skaffa en privat sjukförsäkring av något slag. Problemet är att du blir beskattad i Sverige så länge du lever här, eller anses ha en anknytning till Sverige. Nej, men om jag flyger ut en gång var tredje månad, va? Nej, hjälp inte. Gör det inte? Nej. Det du ska göra är att du ska... Det var fan lättare att fly i Iran. Ja.
En av dem som har gjort de här reglerna så jävla hårda är just Magdalena Andersson.